Offline, nu jävlar. Your turn to ban. Five seconds remaining. Pudge på länge. Soft. 10 seconds remaining. Hudgar. 5 seconds remaining. Fan, jag är sugen på sniper. Your turn to pick. Oh, nice. Snipper. Och då ska jag fan alaspeak. Jag orkar inte bli pickad med storm. Nej. I won't pick. Nice. Ah. Inte sniper. Fast de är fan ingen som kan fånga mig än. Ja, det är tight med blink. Greed is good. Ja, ja. Jag kommer göra så jävligt mycket space. Greed is good. Jävlar vad han har spelat så jävla fint. Åh, helvete! Ska bara hämta vatten. It's in the bag. Prepare for battle. Fan, läskigt. Budka. Big impact. Thirty seconds to battle. Går man ens bottle med den här? Ingen aning. Det är fan frågan. Beror på hur mycket du ska spamma Q. Jag tror man bara tar en i Q. Jaså? Mm. Och bara bankar. Det känns ju, alltså den är asnice att farma med. Mm. Du liksom stackar camps och skit och så lägger du den. Behöver du knappt slå på dem. Det är sett proffsen när de kör. Ja, men de späcker inte ens ulti typ. Det känns jättemärkligt. The battle begins. Ulten är ju alltså, om man vill göra skada så är ulten hur som helst. Kom
Vad säger du? Radiant's courier has been killed. Dire's courier has been killed. Your middle tower is under attack. No. Omniporten.
Your middle tower is under attack. Oj, är de här igen? Så jävla farmad! Det är så. Jag tog nyss en quad stack på Ancient som jag stackat. Jävlar, bra jobbat. Nej. Enemy's bottom tower has fallen. A gift from the tempest of battle. Dire's structures are fortified. The enemy's middle tower has fallen. Helvete, du är också hur farmad som helst. Ja, det känns väl. Thank you.
Oh nej. Okej, okej. Oh, den där vill jag ha. Nej! Har han redan agnes på spektrum? Jävlar. Men! Han väntade. Jävla nörd. Tajt. Jävlar vad det bankar. I think we won, boys. Ja, det känns som det. Jag skulle vilja ha level 12. Åh jävlar, det stod en kärlek. Fan inte vad greedy, ska fan gå BKB. Annars kommer den här SF'en bara blinka ulta mig. Oh, jävlar, den här drar vi kör fortfarande. Nej. Här är så här. Han står precis här, han är inne. Just what I need. Hej. Är han här? Jag tror det. Jag tyckte jag bara såg en shadow över rätt. Man kan ju blinka till något, jag vet inte vad han har för mer rätt ens. Det kanske jag ska... Your bottom tower is under attack. It's the pork for SF. Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Det är omöjligt att han har BKB. Shadowfiend. Eller så. Ja, Shadowfiend. Ja, han buybackade också. Svenna BKB. Ja.
Rulti? Ja. Yep. BKB. Åh, nej. Nej, jag har fått. Nej. Patch. Vad fan, hocken han igen. Nej, inte jättebra på kroka. Nej. Ja, verkligen inte. Enemy's middle tower has been denied. My strength increases. Fresh meat. A gift from the Tempest of Battle.
quack, quack. Men jag vill hela en quacka hela tiden. Jaha, med den där jävla skinnen. Ja. Man gör det bara på Heroes. Ja. Nas! Jag söker dig. Ja. Nej. Hur jävla var det banken? Han kom ingenstans. Jag är helt stilla! Jag vill pusha, eller? Spelar ens SF? Jag vet inte. Åh! Det gjorde han. Jag vet inte varför han är så jävla rädd, för han är ju token. Ja. Åh, jag trodde han lyckades äta dig. Men nu kanske det skulle gå in. Exakt, nu går han in. Vänta. Va? Ja, de kan ju prova att gå high ground. Your top tower is under attack.
Nu fan är den där hellre. Där var någon hugg. Radiant structures are fortified. Your middle tower is under attack. Nej, vad fan. Cancela mig. Your middle tower has fallen. Your middle tower is under attack. Hur hantar han inte? Jag vet inte. Fan vad ful den där späcken är. Skinnet? Ja. Ja, det är inte en sak faktiskt. Aha, nu fick jag en extra spell. Ger concussive grenade ut. Sakna ner dem 50% och avväpna dem i 3 sekunder. Riktigt nice item. Would punch då. Oj. Alltså vad spec är aldrig med. Nej. Alltså verkligen aldrig. Och han går alltid in själv efter. Jag fattar inte. Nej, så inte mana till att stunna iväg för det. Alltså han går alltid in när vi alla är döda. Rosh, men varför, de borde fan inte kunna ta den jättefort, tycker jag inte. Men ingen... Sven Ulti. Your top tower is under attack.
Ska jag testa att köra då? Kör bara, jag kommer nu. Nej! Close. Tide fick den i alla fall. Fick vi inte... Dog inte Tide? Eller dog... Dog han med token? Jävlar, den är på dig, respekt. Ja, man kan snika lite. Jag vill fan ha den där innan nästa fight. Ja, så. Så poppa Invis. Kallar det. Fuskar Arvid? Va? Vad fan snackar du om? Jag har inte chatten. Jo, men vad, jag fattar inte vad han menar. Nej, inte jag heller. Jag hade... Nej. Han är invis här. Nej, kuken! Jag skulle bara blinka ut. Kan de gå på spex så jag bara får pio pio? Akta SF. Nej. Varför kör du inte spektrum på någon någonsin? Lycka till, grabben. Tide lever här. SF är ingen ulti, va? Nej, han ultat mig. Åh, oh, men bara kan få vision. Han har ju gem. Här är en busse. Oh. Oh, den där vill nog fan jag ha. I 20 evasion. Plus min butterfly. Mm. Mycket miss från Sven. Mm. Jävlar. Den känns tuff.
Speck borde ju ta spell prism. Ja, någonting, något till 4 i alla fall. Den eller ninja gear. 24 gillet. Men han kommer ju ha sin jävla skitgrej hela tiden. I ja, 30 det. Sekunder cooldown minus den andra. Vad fan köper de då? Sven, han är MKB. Ja, då spelar jag inte vi känner vad på honom. Men SF är ju fortfarande. Nu på vad fan jag ska köpa. Med SF då han. Nej, inte butterfly. Köpa fan krit. Eller om jag ska köpa Swift Blink. Jävlar. Det är rätt nice. Ja. Jag behöver inte mer damage, jag behöver bara överleva. Ja, precis. Så du kan ta dig. Hoppa iväg. Hoppa in. Invis. Invisibility. This will come in handy. Fuck. Nej, va? Jag gör det inte. Helvete, jag manfighter han. Jaha, jag trodde jag kunde lägga den här på polare. Jag lägger den på sen. Neutral. Jag ska fan köpa mer grejhjul sen. Karabare. Vad fan står det på MKB? MKB, det är 80% att det går igen i invasion. Därför missar typ 3 slag i rad på mig. Vad fan, röta. Det är rätt sjukt. Jävlar. Du står där helt själv på banken. Flash mig!
Lars uppe. Kom. Ja, ni fan inte. Give it to Sand King or Pudge. Take the cheese punch. Nu kan vi fan ända. Ja. Ska vi bara gå vidare? Ja. Kör ut toppligt. Helvete vad seg jag utan boots. Jag kommer köpa Divine. Nice. Let's go, boys! DD tappar min kuta. The enemy's bottom tower has fallen. Har mega hjul som de köper det. Ja, jag har BKB i min backpack. Ja, oh, nice. Den där får jag ju moment speed av. Vad fan gör de? Ja, det har vi tagit. Nice. Det där itemet är fan bra. Men jävlar vad dyrt det är. Divine. Nej men ditt. Som man skjuter aha upp i... Ja. Jävlar. Oj.
Picka banken, då vinner vi. Ganska stort med. Vad är det här för något?